Tyskland finns Mercedes i United Chevrolet. Ja, upp till 8 Ceres, så fin som bara det. Men vi som bor i höllen bör också huska på den totaktären Ole Jansland lurte till och gå. Han lavde totaktsdiesel och det var stöd i mekanik. Han lavde totaktsdiesel, motoren gick och gick och gick. Du må ha öre från motoren, sa Ole med beskeden blick. Ja, Ole satt och drejde och finpussa med fil. Han satsa allt han ägde på pumpe och ventil. Det de som stod och lo litt, så sa han bara vänt. Och i 1933, ja, så tog han ut patent. Han lavde totaktsdiesel och det var stöd i mekanik. Han lavde totaktsdiesel, motoren gick och gick och gick. Du må ha öre från motoren, sa Ole med beskedent blick. Med kjøling ut av saltvann og smøring av seg sjel, så skapte Ole Kjømsland en båtmotor så vel. Flere hundre både, ja både her og der. Den tøffa Kjømslands diesel er det fint og dårlig vær. Han lavde totaktsdiesel og det var stød i mekanikk. Han lavde totaktsdiesel, motoren gikk og gikk og gikk. Du må ha øre for motoren, sa Ole med beskjedent blikk. Mange flere cylindre, og storfabrikken knekte nok de mindre. Men Kjømsland han har vel vært et par takte. Han visste å en snedig man kan makte. Han hadde totaktsdiesel, og det var stødig mekanikk.